Många undrar egentligen vad min musik står för. Egentligen så är det bara en ganska lång inblick i mitt liv. Yeah. Det går vidare. Yo, historien tar aldrig slut. Egentligen vill jag bara ut. Fiskar efter andetag. Omringad av ljud som studsar i mitt huvud. Fram och tillbaka så att tanken inte lyder. Har mycket stress, inget går åt rätt håll. Högar av räkningar, kontot är kvar på noll. Måste ha en show. Fem lax på de fritidsgård, åtminstone för place. Mina fans betyder mer än något annat. De är också en del av mig, vart de än har hamnat. Alla andra de har alternativ. Men för mig, på riktigt, rap är mitt liv. Ibland blir jag stenrik, ibland är jag punk. Men idag så är det helt jävla svart. Så ta mig tid nu när du sitter där och rattar. Har så jävla svårt att skratta, då biten börjar snacka. Du måste heta akustiken för i slutet av dagen att du behöver det heta akustiken. Är jag brun eller? Jag har inte så lagt bättre. Sist eller? Eller stå ut lite grann bara. Oj, det finns så mycket mer att berätta, bror.